springer in den här bollen. Sen var det då dags för Mattias Ranegi. Han kom in som sagt i den 68:e. Och det var väl första touchen det där. Oerhört tufft att gå in i den duellen när han ändå ser att Kim Christensen är där. Jonas Henriksson, troligtvis misslyckat skott. Men Ranegi visar att han har näsa för målet, är på rätt ställe och kan enkelt stöta in 4-0. Kröjsare, men Nyström helt okej. Här, Friberg. Och så kommer det fina förarbetet och så in till Paulinho som är först på den i kamp med Christian Lindström. Ranegi lägger ut till Friberg. De försöker hitta Ranegi på nytt som får med sig bollen och det är 1-0! Och det är Mattias Ranegi från början till slut. Det är han som spelar ut till Friberg. Sen tar han sig in i straffområdet, tar ner bollen, ett tidslag och så är det mål. Ja, det pratades om när Ranegi kom till en dykning i eget straffområde. Sen var det Häcken och man spelade tjusigt. Erik Friberg och den där fräckisen där Jonas Henriksson lyfter bollen över mittbacken Daniel Theorin är ju en delikatess. Och sen spelar han ner bollen i bortre hörnet för Hugosson. 1-0 Häcken. Och sen Rami Shabans boxning bort och så Erik Fribergs 1-0 till Häcken. Erik Friberg med det där första målet efter Shabans boxning. Henriksson, Paulinho. Henriksson vill ha tillbaka bollen. Istället Friberg, tillbaka till Henriksson, det är bra! Henriksson, och det är mål! Paulinho och Friberg som mellan benen på Virtanen serverar Henriksson. Ilsken var han i alla fall. Tredje liknande. Den här gången undan. Till slut av Andersson. Marek. Mot Ranegi. Ja, den hamnar hos Ranegi. Och så är det Erik Friberg. Och så är det 1-0 för Häcken. Bollen kommer ut till Friberg som lugnt behärskat lägger den i bortre. Och det är 1-0 för hemmalaget. Och det är ju i samband med det här. Paulinho har först tre hörnor och sen kommer inspelet mot Marek. Och Häcken är duktiga på fasta situationer. Det är ju jättemöjlighet för Ranegi i första läget. Man tittar vad han siktar och håller i. Erik Friberg. Innan han lägger in den där bollen. Och då är det uppförsbacke. Då lyfter man fram de resliga mittförsvararna. Friberg, ska han ta den? Erik Friberg gjorde mål mot Gais. Nyström förlänger in. Ligger bollen fri och det är mål! Det är 2-1! Andra bollen, tredje bollen, utan den hamnade till Paulinho istället. Och det är återigen ledning Häcken. Fribergs lyftning mot Peter Nyström. Så är både... Minst det på skadelistan liksom Rickard Henriksson. Inspelet mot Paulinho i mål! Så såg det ut. Erik Friberg är det som lägger frisparken. Och Paulinho går upp. Och vinner duellen ganska bekvämt. Görlitz igen, långt bort mot Salmonsson. Östberg undan. Och Paulinho, en liten läcker klack. Och Henriksson där och så är det Paulinho mot Gärdler. Sävarsson har någon att hålla koll på. Det är Friberg. Och så kommer han helt fel där. Och så har vi 3-0 och de springer sönder Halmstad. Sävarsson kommer fel
och det är 0-3 redan i den 39:e minuten och då är det faktiskt folk som börjar gå här. Nu har man tappat tålamodet. Inte ens en halvlek. 0-3, precis som Kalmar har mot Hammarby efter första halvlek. Vi har Häcken här mot Halmstad och ser vad som kommer helt fel. Och Erik Friberg kan göra sitt tredje mål. Och då börjar klacken skallas när han spelade allsvensk förra gången. Friberg igen, ja då. Och den sitter igen och det är Jonas Henriksson igen. I skytteligatoppen. 11 har ju Hussein inför den här omgången. Men han ska alltså spela, förmodar jag.